Välkommen tillbaka. Det här är Nick Ågren. Jag ska gå igenom faktorisera polynom. Polynom vi har gått igenom redan. Det är, ska vara upphöjt till positiv exponent. Inte negativ, inte bråk, inte decimal. Okej. Det är den som vi polynom då som vi definierade. Men vi har ju faktoriserat många polynom innan. Vad som är speciellt med den här är att innan vi har ju mallar. Till exempel vi har ju, om det ser ut så här, AC plus AD. Det gör det vi A. Vi har gemensam faktor C plus D. Om den ser ut så här, om den ser ut så här, a upphöjt till 2 plus 2ab plus b upphöjt till 2, då gör det vi med kvadreringsregel omvänd. Eller a upphöjt till 2 minus 2ab plus b upphöjt till 2 är lika med a subtraherar med b parentes upphöjt till 2. Så kvadreringsregel omvänd också. Eller det ser ut så här. A upphöjt till 2, så tar vi B upphöjt till 2. Så gör det vi en konjugatregel om den. Vad hände när den polynom som vi har framför oss passar inte dessa mallar? Det är den som är den här avsnittet handlar om. Så vi ska titta ett exempel här. Vi har x upphöjt till 2 minus 6x plus 5. Hur ska vi hitta faktorer på den här? Det är den som vi skulle göra. Det finns två sätt du kan göra. Vad du kan göra är att du tittar på den här femman där. Så att om jag skulle faktorisera femman med, jag har negativ där. Så om jag har jag skulle faktorisera positiv 5 med negativ, multiplicera med negativ 1, negativ 5, multiplicera med negativ 1. Det är ju positiv 5. Och då, om jag skulle addera den här 2, minus 5 plus negativ 1, då får jag den här. Då har jag hittat den som ska stå här, det är minus 5 och minus 1, alltså x, x. Det är en metod. En annan metod, jag skriver en gång till, x upphöjt till 2 minus 6x är därmed 5. En annan metod är att du ska låtsas att det här är en andragradsekvation och du ska använda PQ-formel. Så vi har ju minus p där, minus 6, p är minus 6 och q är 5. Så har vi x är lika med en negativ, negativ 6 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 6 genom 2 upphöjt till 2 subtraherar med 5. Så har jag 3 upphöjt till 2 är ju 9. Så den här är 3 plus minus 9 minus 5. Alltså 6 dividerat med 2 är ju 3. Och så negativ 3 multiplicerar med negativ 3 är 9. Så är det 3 plus minus 9 minus 5 är ju 4. Roten ur av den är ju 2. Så har jag x av 1 är lika med. Har jag 3 plus 2 är det ju 5. Och sen x av 2, då har jag 3 minus 2 är ju 1. Det betyder att jag har, om jag skulle flytta den ditåt genom att minus 5 till båda, minus 5, så får jag x minus 5 är lika med 0. Det är samma sak med den här. Det är därför vi fick x minus 5 och sen x minus 1. Okej? Vilket som, det kommer du kunna använda bägge två. Okej. Vi tittar här, den här nu då. Så har vi. Vi har negativ 1 där, så 6 är ju 3 och 2.
Men jag har negativ och sen jag har negativ där också. Så om jag har negativ 3 gånger negativ, positiv 2 så får jag negativ 6. Och sen om jag skulle addera negativ 3 och 2 så får jag negativ 1. Och då passar det. Då har jag x subtraherar med 3 och sen x adderar med 2. Då är jag klar. Men om du vill använda Pythagoras-formel, få till 2 minus x minus 6, vi låtsas att det är lika med 0, så har vi x är lika med p. P är ju negativ 1, q är negativ 6, så har vi negativ negativ 1 genom 2 plus minus roten ur negativ 1 genom 2 upphöjt till 2 addera med subtrahera med negativ 6. Vi gör så att det blir, du ser allting. Så har jag en halv plus minus roten ur en fjärdedel addera med 6. Vi förlänger med 4 så får vi en halv plus minus roten ur 25 genom 4. Alltså 24 plus 1. Så får vi en halv plus minus, vad blir det? 5 halv. Så vårt x sub 1 är lika med en halv plus 5 halv, det är 3. Alltså 6 halv. 3x sub 2 blir det en halv minus 5 halv, 4, det blir 2. Så ser du att jag ska subtrahera båda led med 3, så får jag x minus 3. Där är den. Om jag subtraherar båda led med 2, så det blir negativ 2. Om jag adderar båda led med 2, så får jag x plus 2. Där är den. Okej? Okay? Det är upp till dig vad du tycker är det bäst. Okej, vi ska titta den här nu då. Den har vi gått igenom redan här. Okej, den här. Där uppe är här x minus 3 och sen x plus 2. Genom x minus 3. Då kan vi bara kryssa x minus 3 så har vi x plus 2 som är svar. Okej, hur är det med den här då? Det kan vi tänka. Så har vi 14, 12, 2. Då vet vi att det finns 2 till alla. Så 14, det blir 7 där då. Så blir 14 och det blir 6 där, x. Och sen har vi bara x upphöjt till 2. Okej, så ska vi titta på 7 där då. Då har vi 7 gånger 1. Är ju det. Så en måste vara, en av dem måste vara, vi har ju negativ x upphöjt till 2 där. Så en måste vara, en av dem måste vara negativ. Så vi har ju positiv där. Så den här måste vara minus 1. Okej? Så har vi. Det har vi 2. Så har vi 7 plus x. Sen har vi 1 minus x då. Nej, tvärtom. Tvärtom. Därför vi måste ha positiv 6, inte positiv, inte negativ 6. Okay. Positiv 6 ska vi ha. Så har vi där, den här som är negativ, den där som är positiv. Vi får se. 7 gånger 1 är ju 7. Negativ 7x, tvärtom igen. Det är den som är svårt med den här. Så, det blir det. Ja, det blir det. Rätt. Okej, okay. Det är den som du skulle göra. Okej, okay. Men om du tycker att det är svårt, som sagt, du ska göra som du brukar göra med PQ-formeln. Så du har negativ
2x upphöjt till 2. Negativ 2x upphöjt till 2. Subtraha, addera med 12x. Addera med 14. Och då låtsas vi att det är lika med 0. Låtsas vi där. Och då måste vi dividera allt den här med negativ 2. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Subtraherar med 7 är lika med 0. Så vårt p är ju negativ 6 och q är negativ 7. Q. Så har vi x är lika med negativ 6 genom 2. Plus minus roten ur negativ 6 genom 2. Upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 7. Så har vi 3 plus minus roten ur, det är 9, addera med 49. Okej, vad blir det där? 49. Det är 58, nu är det fel någonstans. Naturligtvis, den där som är fel, inte 49 som är, det är inte kvadrat, 7 är inte kvadrat. Ja, det är ju 7 som det är 7. Så det är 16. Så har vi 3 plus minus 16 är ju 4. Så x av 1 är lika med 3, det är 7. X av 2 är ju negativ 1. Så som vi har haft innan. Som jag skulle subtrahera båda led med 7 eller med x så att det blir x som går till 7. Så 7 minus x då. Och sen har vi adderar vi båda led med 1 så blir det 1 plus x. Ja, det blir det. Okej. Vi tittar några till. Men innan dess, min tid är nästan över, så jag tar den till nästa videoklipp då. Okej, vi ses där då.